Det här är en sniper som jag känner nu. What the fuck? Kolla, ser du min? Det här är sjukaste jävla, vad fan händer här? Jag siktar med den här grejen. Det är min sniper. This is the gangster style to hold a gun. I can't take no loss. I don't even know what it comes. I hit the ground and I go.